Ni kan för fan inte stå och titta så här och sen börja springa. Det spelar ingen roll om de spelare som är 10 gånger långsammare än er. För de springer i fattigare ändå. För de är så här, de är hungriga, de vinner det här. Den här berättelsen handlar om drömmar. Den handlar om vänskap. Den handlar om framgång. Den här berättelsen handlar också om kampen. Om kraven. Och om misslyckanden. Men framför allt är det här berättelsen om Brommapojkarnas bästa 15-åringar och deras väg mot sina drömmars mål. Min dröm är att bli världsstjärna. Lev i livet. Det är det jag älskar mest. Fotbollen har alltid liksom varit en hel del av mitt hjärta. De tror på mig. Nu måste jag också tro på mig själv och göra mitt bästa. Det är tufft. Man måste prestera. Varje match, varje träning. Jag blir arg när jag förlorar. Jag hatar att förlora. Jag ska bli fotbollsproffs liksom. I västra Stockholm ligger Brommaland och här regerar Brommapojkarna. Klubben grundades 1942 och har sedan dess etablerat sig som en av Europas främsta på att fostra och utveckla nya fotbollstalanger. Brommapojkarna, eller BP som vi säger, är ju Europas största fotbollsklubb. Och det beror ju på att vi har 260 lag som spelar i rödsvarta tröjan. Och det är från 6 års ålder ända upp till lagen som finns i Allsvenskan. Men ungdomsverksamheten betyder ju allt. Och det där är den stora basen. Och sen går ju de här killarna ända upp till A-laget. Förra årets superettalag så hade ju varit väl 20 av 23 spelare som var egna killar då. Och varav säkert 12-13 år de har börjat sen knatt i skolan som 6-åringar utan tänder liksom. Det är en klubb som formade mig som en ungdomsspelare och utnyttjade den talangen jag hade på bästa möjliga sätt. BP är fortfarande enligt mig bäst på vad de gör med ungdomarna. BP har betytt allt för mig. De har hjälpt mig sedan dag ett. Som förening så självklart så har de varit hur bra som helst och sättet de jobbar. Förmodligen så har det väl gjort mig till den spelare jag är idag. I och med att jag spelade i BP från att jag var knatt 6 år till jag var 17. Alla lag är givetvis lika viktiga, men 15-årslaget är där man börjar se vilka som har en framtid inom fotboll eller inte. Det är ett väldigt stressigt liv, men jag tror att det är värt det om man verkligen vill det, och jag vill det. Som lag betraktat så har vi som mål att vi ska vinna Sankt Erikscupen i år. Att vinna Sanktan skulle ju vara det sista vi gör med vårt P98-1. Det skulle vara något man minns. G98-laget är ett av de bästa i landet. Och statistiskt sett kommer 4 av dem bli yrkesspelare i framtiden. Kämp. Tja. Gick det bra? Ja. Ja, skönt. Jo, bra. Är du hungrig? Ja, skit. Ja, men det är just, alltså, han var nog inte mer än 4-5 år redan då, sa han, jag ska bli fotbollsproffs. Jag ska bli bäst i världen. Och då sa jag, okej, liksom, let's go. Jag är med, vi kör. så att där har vi liksom den liksom väldigt solida grunden beslutsmässigt. Och jag finns där och backar upp det. Det har varit otroligt viktigt för mig. Liksom. Att känna att man både får stöd och att man liksom har någon som, ja, som verkligen vill investera i en. Vad man ska säga. Liksom. Ja, det blir lite så. De få gånger som man ligger kvar i sängen eller liksom säger på honom att nu jag hoppar där, liksom, jag orkar inte nu. Liksom. Då är det bara som att få med ställa frågan, okej, okay, vill du bli näst bäst eller vill du bli bäst? Och då tar det ungefär 5 sekunder så är han ut ur sängen. Vill du köra pass till där innan vi sticker i så fall? Lite på tomten bara. Okay. Stegen eller? Ja, den och en station. Det är det som är en av hans absolut största styrka, att han har en sån otrolig inre drivkraft.
Så har man inte den inre drivkraften, då är det liksom... Då är det inte lönt att satsa så som man gör. Ska man nå världstoppen, då är det bara en enda sak som gäller, och det är att ge allt. Det är liksom, det finns ingen genväg till framgång, och det finns ingen genväg liksom för att nå de personliga utvecklingsmålen som man sätter sig. Utan det är uppoffring både av det ena och det andra. Han upplever det ju inte som en uppoffring. Utan det är det faktum att han älskar att träna och han drivs av att hela tiden bli bättre för att ta sig dit han vill komma. Så att, det är klart, köra 11, 12, 13, 14 pass i veckan, det är klart att det tar tid. Och om man vill liksom fortsätta med det som har varit mål hela tiden, då tänker jag göra allt vad jag kan för att se till att möjliggöra att han blir bäst. Jag har inte lyckats skjuta sönder något fönster än, men jag tror... Ibland när du går in upp i huset, och då blir farsan lite lack. Mer för att jag inte träffar mål.